Där styr du inte. Styr, är du med? Styr på mitten. Hur fort den går, på mitten, bra. Du måste styra på mitten, på mitten och centrum. Håll dig där, håll dig där. På mitten, trampar i benen, bra, duktigt fika, och sakta av. Oj, och så gör du, det skulle du inte. Vänta lite grann. Bra, det får jag. Vänta, ett ögonblick bara. Bra, då kan du trava igen. Och skritta, skritta. Bra, duktigt, bra. Molly, skritt där med gula. Om hon sticker, skritt på den gula. Skritt där. Bra. Mitt på. Vänster. Mitt på blå med lilla leja. Bra. Kom, Molly. Och sagt av här. Oh. Är det okej? Okay? Ja, skritt där då. Bra. Vad ni får jobba idag? Sitt ner. Sitt tungt i talen. Sitt tungt. Titta på den gula. På mitten av den gula. Rödmynt. Ah, sitt fast! Bra, Bonnie! Hoppa!